Viktigt för kommuner att hamna på kartan. Så därför har jag målat en karta här i taket på Slöserimuseet. Så att ja, jag ska kunna hjälpa till att sätta kommuner på kartan helt enkelt. Och en av de kommuner som har hamnat på kartan, det är Malmö. De byggde för en tiotal år sedan replikor på medeltida handelsfartyg, så kallade koggar. Och syftet var att man skulle locka till sig turister. Ja, det lockade inte till sig några turister, och stiftelsen som drev de här koggarna gick i konkurs. Så 138 miljoner kronor senare så vill Malmö försöka sälja de här koggarna. Det är ett problem. Ja, precis. Vem vill köpa en kopia på ett medeltida handelsfartyg? Ja, nästan ingen. Så att de här ligger osålda i Malmö, och jag är lätt sugen på att buda för att få något hit till dammen utanför Slöserimuseet. Det vore väl något det. Tack!